Välkommen in till nya skafferiet på Rådhusgatan 9 i Karlskrona. I en mysig och inspirerande miljö säljer vi delikatesser, goda och annorlunda ostar, charkuterier med mera. Här finns också spännande presentkorgar, såväl till jul som midsommar. Eller välkommen in till vår härliga och exklusiva lunchbuffé. Nya skafferiet, mötesplatsen för den matintresserade. Nyaskafferiet.se